Björns kamp ska vara ända till tidens slut. Det ska korsfästas ända till tidens slut. Thank you.
Thank you.
män när du larmet från skriven. Det är klockan som ringer, det är mässan som bär upp. Jag bär för dig, korsfäst och människan. En av dem där som fortfarande kan